En ny epok stundar på den svenska elmarknaden. Redan nu ser vi en ökad handel med el över gränserna. Och Vattenfall är inte längre ett statligt affärsverk utan ett aktiebolag med samma villkor som andra aktörer på marknaden. Vattenfall är ett företag som har en mycket hög teknisk kompetens. Vi har en god kunskap, skaffat oss en god kunskap vad gäller kunder och kunders behov som vi kommer att vidareutveckla. Vattenfalls affärsidé är att identifiera och tillgodose kundernas behov av effektiva energilösningar. Och då gäller det inte minst att lyssna på kunderna och deras krav. Det absolut väsentligaste kravet är säker tillförsel varje minut året runt. Och naturligtvis ett konkurrenskraftigt pris på elenergin. Holmen Paper utanför Norrköping tillverkar tidningspapper och katalogpapper upp till 440 000 ton om året. Holmen Paper hör till storkonsumenterna av elenergi. Företaget förbrukar lika mycket el som en stad av Malmös storlek inklusive dess industrier. Vattenfall sköter sig som leverantör mycket bra måste jag säga. Leveranssäkerheten är mycket hög. Sen kan vi alltid diskutera prissidan. Den mesta elen i landet förmedlas av energidistributörer som till exempel Forsaström Kraft AB här i Östergötland. Slutkunder är både privata hushåll, industrier och myndigheter. Vattenfall är leverantör till mer än hälften av landets energidistributörer. Vi är betjänta av långfristiga avtal med våra råkraftleverantörer. Vi sysslar ju i en långsiktig industri. Vi måste planera långsiktigt och vi är en kapitalkrävande industri. Vattenfall erbjuder också långfristiga avtal, säker leverans och låga priser. Men också något mer. Kompletterande produkter och tjänster på energiområdet. Till nytta för elkonsumenterna och i samarbete med energidistributörerna. Här är några exempel. Komfortel är en reglerutrustning för hus med direktverkande elvärme. Elsystemet får kontinuerligt information om temperaturen utomhus och inomhus och ställer in elementen därefter. Resultatet blir jämnare temperatur, mjukare värme och bättre hushållning med elen. Du får ett jämnare klimat inomhus. Du slipper brännheta radiatorer, kallras på golvet och dessutom tjänar du pengar. Men varför är det här en produkt från Vattenfall? Ja, det är ju så att konkurrens kommer att bli verklighet inom en snar framtid på elmarknaden. Om vi då kan erbjuda kompletterande produkter och tjänster som kan stärka våra kunders konkurrenskraft på deras marknad så kommer vi att bli intressantare som energileverantör. Och därigenom har vi ju stärkt vår konkurrenskraft. Färdig värme är en annan paketlösning utvecklad av Vattenfall. Kunden får en helhetslösning som kan innebära en kombination av värmepump, el eller oljepanna. Vattenfall svarar för investeringar, skötsel och underhåll. Kunden betalar för den färdiga värme som levereras till huset. Exempel på färdig värmelösningar finns hos Landstinget i Sörmland och i det här bostadsområdet i Åkerstyckebruk med 300 lägenheter. I båda fallen har det medfört en minskad oljeförbrukning på över 25%. Och här är ett exempel på energieffektivisering. Det nya ventilationssystemet på Atlas Copco Tools i Tierp, utvecklat av Vattenfall. Genom de här ventilationskanalerna får arbetsplatsen renare och friskare luft och en mer behaglig inomhustemperatur. Dessutom sparar Atlas Copco avsevärda mängder olja och el. Men är det inte konstigt att elproducenten Vattenfall också hjälper kunder att använda mindre el? Framförallt så vill vi att de använder elen på ett bra och effektivt sätt. Och det tycker vi att vi visar här. Att det går att använda el på ett väldigt intelligent sätt. Vattenfall är Sveriges ledande producent av elenergi. El är huvudaffären med mer än 90% av företagets omsättning. I Vattenfall sker så gott som all elproduktion med vattenkraft och kärnkraft, det vill säga utan farliga utsläpp av försurande ämnen och koldioxid. Vattenfall är en drivkraft för industriell och ekonomisk utveckling i Sverige genom en effektiv produktion till låga kostnader. Det gör vi genom att vi driver vår produktionsapparat så effektivt som möjligt.
och att vi har en tillräckligt stor produktionsapparat så att vi kan optimera den så effektivt som möjligt. Det vill säga att köra samman vattenkraft och kärnkraft och samtidigt också köra den, vår produktionsapparat i samverkan med kraftföretagen i andra länder. Här i centrala kontrollrummet i huvudkontoret i Råcksta sker styrningen och övervakningen av Vattenfalls produktionsapparat. Det som utmärker elenergi är ju att den måste produceras i samma ögonblick som den konsumeras. Därför gäller det att utnyttja produktionsapparaten optimalt med vattenkraft och kärnkraft genom att köpa från andra producenter inom och utom landet när det behövs och genom att sälja när det är tillfälligt överskott på el. Men det handlar inte bara om korta affärer minut för minut. Det är också långsiktiga kraftaffärer i fasta förbindelser med grannländerna och genom avtal med andra kraftföretag i grannländerna. Vattenfall ligger naturligtvis långt framme när det gäller forskning och utveckling på energiområdet. Här används både avancerade beräkningsmetoder, experimentella metoder och laserteknik. Resultatet från den här forskningen utnyttjas både av Vattenfall och av andra företag som behöver effektiva energilösningar. Vattenfall satsar runt 500 miljoner kronor om året på forskning och utveckling. Genom att vi arbetar brett på de här områdena så skapar det också framtida möjligheter att bibehålla låga energipriser, framförallt låga elpriser i Sverige. Vattenfalls entreprenad- och konsultrörelse utvecklas snabbt. Här borrar kraftbyggarna en tunnel till Klippens kraftstation i övre delen av Umeälven med en världsunik teknik. Den möjliggör en snabb men skonsam framfart till berget. Tekniken spar också pengar. Behovet av bergförstärkning har minskat. Kraftbyggarna, som är dotterbolag till Vattenfall Engineering AB, har fått flera liknande uppdrag utanför Vattenfall. Bland annat att bygga tunnlar genom Hallandsåsen. Vattenfalls konsult- och entreprenadrörelse är en verksamhet som växer i omfattning både här hemma och utomlands. Till Vattenfalls fördelar på marknaden hör att kunna erbjuda konsult- och entreprenadtjänster på områden där företaget självt äger, driver och underhåller anläggningar. Det gäller inte minst kärnkraften. Säkerheten i de svenska kärnkraftverken är ju välkänd. Nu kan Vattenfall erbjuda omvärlden sitt expertkunnande, till exempel på underhåll av ånggeneratorer. För övrigt finns det redan ett utvecklat internationellt samarbete på kärnkraftssäkerhetsområdet. Här får blivande inspektörer från det internationella atomenergiorganet IAEA utbildning i Ringhals. Sverige kommer att förbli Vattenfalls huvudmarknad även i framtiden, men en betydande del av verksamheten kommer att finnas utanför landet. Det är en del av Vattenfalls vision. Att Vattenfall ska vara ett ledande kraftföretag, inte bara i Sverige utan även i Europa. Och att Vattenfall om 10 år är känt, än mer känt för att vara kundtillvänt, kundorienterat och marknadsnära.